Ja, med farsan. Till Norrland. Visst. Silla. Nej, men hej. Det är sant. Vad så fett. Ja, nu ska vi ta de stora tjurarna. Det var för mycket. Åh gud, vad hon är pinsam. Vänta lite. Ja. Hallå, men det är här läget. Han bara, vi måste stänga av den där. Nej, men okej, men vi hörs då. Du är ju inte klok, han får ju skylla sig själv. Den där tar jag, vi ska lyfta nu, tack. Jag skulle gå. Välkommen till IQ-svar. Du har 26 nya meddelanden.